En fråga från Magnus om klassisk musik slash framtidsspaning. Mm. På musikhögskolorna runt i landet ser man ett minskat söktryck på många av symfoniorkesterns instrument, exempel horn, fagott, obo och så vidare. Tror ni att dessa instrument kommer dö ut eller kommer vi att räddas av övriga länder? Ja, bra. Bra fråga. Oh, alltså dö ut, att anta inom orkestrarna då? Att i slutändan tänker jag, det borde väl börja från musikgymnasiet eller att folk ändå söker inte in där så mycket längre. Ja, men jag menar, han menar efter skolan så dör de ut i orkestrar. Eller menar dör ut som instrument överhuvudtaget. Ja, just det, precis. För det finns ju en aspekt av att gå en högskoleutbildning, att få ett arbete också. Mm. Så jag tror det finns absolut de som är strategiska och väljer ett instrument, kanske med hjälp av föräldrarna, som man faktiskt kan jobba med sen. Ja. Men det är ju helt korrekt, skulle jag säga, att en observation slash, det finns ju säkert data på det. Verkligen. Hur får det som söker valthorn liksom? Ja. Eller vad heter den här förklädd gud? Det är obo kanske. Oj, jag vet inte. Den här med lilla pipi. Ja, det är ju obo, ja. Där man bara den man stämmer efter. Sväller ut. Ja, exakt. Och så hela halsen bara sväller upp till 60 000 gånger. Det måste finnas en bild på detta. Obo-hals. Kan du söka på det? Jag skriver upp detta. Obo. Obo-spräck. Hals. Hådra. Ja. Side note där är ju att när vi körde vet du, konserter med gosskör när jag var liten och stod i domkyrkan, och så stod jag ibland så att vi var längst fram och vi var små pojkar. Jag såg ju ofta obon liksom. Ja. Och jag bara så fascinerad av detta instrument. Ja. Speciellt de som hade det här halsgrejen. För de som inte vet då, så det finns en teknik antar jag som vissa använder sig av där. Det är sånt högt tryck när du blåser in i en... Det måste vara obo. Eller? Ja, jag tror det. Det finns ett annat instrument. Ja, det är fagott. Fagott, det är ju den stora aset. Det är det med lite sväng och så en jättelångt rör. Ja, precis. Det kanske är båda, säger vi. Ja. Där det som halsen får vara som en belly. Ja. Så du blåser på... Och så blir du röd i ansiktet. Och sen efter 60 år, när du har spelat det här, så utvecklas det i någon form av så här, påsar under hakan. Som har luft i sig. Va? Ja! Det blir en groda typ. Ja, det är så här... Och så trycks det upp. Ja. Har du inte sett det? Nej. Jo, du måste se. Jag har sett folk som spelar som har en sån hals. Men inte just den sjukan. Ja, men det är out alltså. Det är så. Och liksom det... Det bara sväller upp som en groda så här och sen sjunker ihop typ. Jag har sett detta up close. Det och varje gång jag har sett det så är det liksom en stor jävla ådra i pannan. Och det är liksom, ögonen spärras upp. Vad är det för instrument? Med livet som insats. Ja, ja. Jag sprängs eller så dör jag. Ja, eller hur liksom. Så att det är kanske inte jättemånga eftersträvar. Men då tänker jag att fiol, om man ska klassa, då är fiol ganska säkert kort. Alltså violin 1. Ja, exakt. Det finns det många i en orkester. Och då kanske du också spelar lite viola. Och lite cello kanske. Man kan fuska lite. Kan fuska lite cello. Vad heter den tredje? Finns det inte någon tredje stämma? En kvartett typ, eller? Ja, det är väl att det är... Två violor kanske. Ja, så en viola och en cello va? Ofta. Jag tror det. Två violin och en viola och en cello. Jag tror det. Är det en violin, två violor? Det finns säkert olika typer av upplägg där, tror jag. För någon får skriva in som håller på med sånt. Men kommer vi räddas av andra länder? Just det, andra kulturer säger det inte riktigt. Alltså, Sverige känns ju verkligen som att det är på väg ut. Alltså. Det känns ju jättemycket som det är på väg ut. Och just med generationen då som lyssnar då på klassiska konserter. Den medelåldern är ganska hög alltså. Och den, jag menar, det har gjort försök liksom att höja, inte statusen ska jag inte säga, utan höja lyssnarna eller få in fler folk på konserthusen och sådär med tv-spelsmusik och liksom konserter. Metallica gör liksom någonting med en sån symfoniorkester och det är ju kul, men det blir ju kuriosa eller liksom, det är inte... Det är inte populär musik på det sättet. Det blir ju liksom lite old folks musik liksom. Mm. Jag vet inte om det kommer kunna gå att höja statusen. Jag tror att det är ett jättejobb. Ja, det är det.
att få igång hela liksom från rotnivå, alltså typ så här att i lågstadiet så börjar folk spela fiol igen eller nu ser folk liksom Taylor Swift spelar inte fiol. Nej. Jag spelar rock and roll liksom eller akustisk gitarr och sjunger liksom. Precis, eller vem det Alexander Rybak var ju liksom en hjälp då. Mm. Men han var ju populär i 6,5 sekund kanske. Kanske 7. Ja, men något sånt där. Jag minns ju men jag minns ju att min mamma då som sångpedagog, hon kände av lite grann av Malena Ernman-effekten när hon vann Mello då med Lavoie eller vad det heter. Att så här, många unga i musikskolor då, de ville sjunga liksom som Malena Ernman. Så här, oj, de ville testa opera en kort period. Men det fanns ändå en liten effekt av det klassiska. Såklart. Det var lite, det tyckte hon var lite ball, tror jag. Just det. Vad finns det andra för effekter liksom? Ja. Men är det är ju en intressant kretslopp. Ja. Om man tänker så här, vad är det som visas på TV? Ja. Vad är det företagen tror och vill sälja? Ja. Vad är det som faktiskt säljer? Vad är det som visas på TV? Mm. Vad är det som, du vet så här, det är ju inte jättemycket input, tror jag, från folket. Mm. Så här. Alltså det är klart det är så här, jag tyckte inte det var jättekul med bla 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 på TV. Nej. Och då ändras programgrejen lite grann. Men det känns ändå som att det är liksom styrt väldigt mycket av företag som vill sälja någonting. Ja, och det är väl där SVT tycker jag har det lite, har någonting gött ändå, det här med att men vi ska också lära folket olika saker. Så här. Det finns som liksom kontrapunkt, eller jag vet inte om det finns kvar. Men liksom att vi pratar om klassisk musik och liksom att vi går in i, så det, där är det inte i alla fall bara styrt av pengarna på det sättet. Det kan, man undersöka trumskoleeffekten? Ja. Precis. För de som inte vet vad trumskolan var, det kanske finns fortfarande. Någonstans, men det som jag tänker på är ju ett 9 avsnitt långt, kanske? 6 avsnitt? Ja, jag vet inte. Av Morgan Ågren. Ja. Som hade, han fick göra program på SVT som heter Trumskolan. Ja. Och jag minns detta på TV och jag minns att jag tyckte bara, shit vad coolt det här var. Ja. Då är det var mycket fokus på honom. Ja. Han var ju också känd redan då. Mm. Så här, sappa trummis liksom. Och spelade skitcoolt och duktig på alla sätt. Fick möjlighet att göra program och gjorde x antal program och de har så här, det startade med någon uppvisning av någonting. Han spelade en låt eller två med någon och sen så skulle de ha liksom trumskola då. Nu går vi igenom någon övning eller vi går igenom någon teknik liksom. Och det var alltid dödssvårt liksom. Det var på fruktansvärt hög nivå. Så det var liksom astronomiskt. Det är inte någon trummis faktiskt. Nej. Som någonsin har gjort någonting i närheten av det han visade. Nej. Och sen så kanske var en låt till. Sen var det LP-tips. Ofta. Inte CD. Nej. Utan LP-tips. Ja. Och sen avslutas med enhandsvirvel. Ja, alltid. Alltid. Fruktansvärt roligt. Men jag minns också att så här, behållningen för mig när jag tittar på det, jag kanske, eller vi då, vi kanske var 16-17, eller? Mm. 18? Ja, jag minns inte exakt. Någonstans där. Jag minns att behållningen var inte att, åh, det där kan jag göra. Utan behållningen var att bli överväldigad. Mm. Och liksom, det här fattar jag ingenting av. Varför fattar jag ingenting? Mm. Vad är intressant? Eller det där, liksom. För att många av de andra saker som jag stötte på när jag skulle lära mig saker var liksom, inte på för låg nivå ska jag säga, men nivån var ju liksom i takt med att jag lärde mig. Mm. Och här blev det ju saker som bara, wow. Mm. Och så vi öppnade den här dörren och så bara, här var det enhandsvirvlar. Bara, va? Just det. Men jag är ju på flam. Jag håller på att lära mig det. Ja. Liksom, jag vet knappt vad det är liksom. Ja. Så det var ju inte wow. I linje, men det är en bra fråga där, Magnus, igen.